Tjena allihopa, Robban här, och välkommen till video. Idag ska vi se hur man enkelt spelar in sin iPhones skärm. Just nu ser ni min skärm där. Där ser ni. Och den iPhone 6 Plus. Och jag har den senaste uppdateringen, iOS 9, som ni ser på skärmen. Så detta funkar till den helt nya uppdateringen. Det här är då ett program som inte finns i App Store, så ni måste gå in på Safari. Det är första steget. Gå in på iamledgers.com. Länken finns i beskrivningen. Check out. Så trycker ni på apps. Apps. Så rullar ner till AirShoe. Kan inte uttala det. Sorry för det. Så när kommer upp hit. Trycker ni på download page. Väntar ni. Går ni ner. Appen igen. Install. Loading. Install. Så här kommer det upp där. DLBox cloud.com vill installera AirShoe. Det är helt okej. Går vi bort. Där laddas du hem. Och där är du hämtad. Men nu går in på appen. Nej, den är betrodd. Jag måste göra så att appen går att använda. Nu är den helt låst. Inställningar. Allmänt, längst ner har det kommit upp en grej som heter enhetshantering. Trycker där. Wise Technology CO.LTD. Trycker där. Tryck på lita på. Lita på. Så där, nu är appen funktionabel. Nu kan man använda appen. Så, japp, du får skicka en notis till mig. Jag kommer släcka skärmen ett tag, för jag ska, när man trycker på Continue här, så ska man logga in. Jag släcker skärmen ett tag. Boom. Boom. Sådär. Jag loggar in med Twitter. Det finns Facebook, Google Plus och VT tror jag det heter. Men jag ska bara logga in lite snabbt. Via Twitter såklart. Om ni inte följer mig på Twitter, gör det. Jag är mer aktiv där än på YouTube-kanalen. Sådär. Och kom ihåg mig. Godkänna applikation. Nu drar vi upp det igen. Sådär. Då har det kommit upp på skärmen. If AirShoe crash, please reinstall det från den hemsidan. Den här behöver inte göra. If you can't install, try a few hours late. Few hours. Okej. Okay. Det som ni vill är ju spela in. Men jag ska också berätta att det finns en broadcast funktion, så du kan då spela eller sända från en specifik server via deras hemsida. Men det ska vi inte göra. Trycker vi på record. Jag kommer visa er absolut till sista steget, för efter det här steget så måste jag stänga av så ni inte ser skärmen längre, som man vet. Vi döper denna till test. Jag vill ha porträtt. Det finns olika här. Point, orientational, porträtt, landscape, home button left to right, eller upside down. Finns, jag tänker välja porträtt. Resolution går att välja 480, 640, 720 eller 1080. Jag väljer 1080. Sen trycker jag på done. Next step. Och nu måste jag stänga ner. För nu ser jag så här, AirPlay. Choose AirShoe Robban Power iPhone and enable mirroring. The recorder will start automatically as soon AirPlay connected. Så då stänger jag den där. Då kommer den här. Kommer AirShoe Robban Power upp. Trycker man där och nu försvinner skärmen. Och då kan vi likväl göra sådär. Skärmdubblering. Sådär. Och nu innan det kommer bli blått där uppe. Nu är det rött ju. Men när det är rött, då spelar den in. Nu tar den upp både ljud och bild. Så ja, jag använder appen nu. Jag spelar in lite. Jag kan använda. Ja, det är jättebra att jag använder appen. Blablabla. Sådär, och då är vi färdiga med appen. Då går man in, eller inspelningen. Går man in på appen. Så är det recording. Trycker man på stopp. Och efter stopp så kommer du tillbaka till sidan där du kan spela in mer. Fokus, tack. Fokus. Där. Och då trycker ni längst upp i hörnet
där i hörnet. Trycker ni där. Recordings. Kommer min upp där. Test. Trycker ni på den där. Sen finns olika alternativ. Play, open in, save to camera roll eller delete. Jag tänker välja save to camera roll. Så här. Så enkelt är det att spela in via telefonen. Kom ihåg, den här appen är inte Apple betrodd. Så att du måste lita på appen helt enkelt. Det som är det valde inställningarna. Men nu i alla fall savead. Det här drar mycket. Jag vet inte om det drar mycket minne som att det är full HD, men som sagt, var beredd på att ja, minnet kan inte slå ut fort om du spelar mycket den här. Om det är några frågor ni har så gå in på min Twitter. Hittar Roman Power där, längst upp. Jag kommer visa dig i slutet av den här videon hur inspelningen blev. Ja, det är väl allt för den här videon. Och jag hoppas att ni har lärt er någonting. Och tack Chris Whippet för att du länkar min video i din beskrivning. Det är en stor ära för mig. Jag tittar på mycket på dina videos. Och ja, så hörs vi i en annan gång. Och hej då! Det är så här inspelningen med er. Och jag hoppas att ni gillar videon. Tryck gärna på like. Prenumerera om ni känner för det. Och glöm inte att följa mig på Twitter när jag ser videon. Och om ni har frågor, ja, skriv en tweet till mig. För jag svarar nästan. Ja, det är snabbaste sätt att få tag i mig helt enkelt. Men vi hörs i nästa video. Och hejdå!